Hej, det är jag som är Staffan. Jag tänkte visa lite olika filmtekniker idag. Det är en sån här vacker dag. Det är synd att inte vara ute, eller hur? Åh, det här blir mycket bättre. Frisk luft och fint och... Men när jag ändå är här kan vi väl kanske åka upp i luften lite. Oj, det här var inte dumt. Lite konstigt är det. Fast på tal om konstigt. Hej, och det är jag som är Staffan. Och jag ska vara min sidekick idag. Jaha. Ja, så kan det bli. Det var allt för idag. Hej då.